Det har ju byggts självförsörjande hus tidigare, men inte så här långt norrut. Om man kan bygga ett självförsörjande hus här, så här långt norrut, så kommer man kunna bygga det var som helst i hela världen. Jag heter Jakob Nöm och jag forskar inom självförsörjande hus och just nu byggs ett här i Skellefteå. I Skellefteå har det unika husbygget nu pågått i flera månader. Frågan är om det går att bygga ett hem off-grid på en plats med få soltimmar och där temperaturen ibland når ner till minus 40 grader. Det ska det här realtidsexperimentet ta reda på. Förutsättningarna är ju verkligen inte de bästa. Men det här experimentet är till för att visa om det här är möjligt så här långt norrut. Det stora frågetecknet är att kanske att energin som lagras under sommaren inte kommer räcka under vintern. Då tar ju energin slut och då blir det kallt i huset. Det är här under snö och is som solpanelerna sitter. Just det. Snö och is som täcker solcellerna under vintern är en annan utmaning. På utsidan ser det ut som en vanlig villa. På insidan kommer det att vara desto mer unikt. Det är här husets hjärta ligger. I garaget finns batterier, vätgasbehållare och bränsleceller. Ett snillrikt system som ska spara solens energi till mörkare tider. Batterier och förvaringshyllor till garaget har precis kommit till Skellefteå. Här på ett fabrikslager väntar den senaste tekniken på att få sin plats i experimenthuset. Och det här är ett av de fyra batteriskåpen som ska vara i huset. Och här inne ska batterierna vara. Jag tycker det här är jättehäftigt. Och det ska bli jättekul att få se hur det fungerar det här huset i slutändan. Om det kommer att fungera. I juni 2018 kan man flytta in i huset. Sen får vi se om det här stora experimentet kommer att funka. Eller om de som bor i det måste leva där med långkalsongerna på.